Hej och välkommen tillbaka, det här är Nick Agrian. Jag ska gå igenom integralberäkning med primitiv funktion. Men innan jag går i den tanken så jag skulle bara berätta lite grann om integration eller integral. Vad det handlar om. I den här kursen, 3b eller 3c kanske till och med, handlar bara om den area under den kurvan. Så till exempel i den här. Så har ni area där. Det här är kurva till exempel. Så har ni area under. Och ni har också x-axel där. Och det är den som vi pratar här. Kanske i matte 4 så pratar vi även om den kan gå till exempel. Den kan gå så. Så pratar vi även om den area. Alltså ovanpå. Eller ovanför självaste kurvan och x-axeln då, om man säger så. Då pratar man om den här. Men vi begränsar oss i den här kursen om arean under självaste kurvan eller funktionen. Grafen och funktionen och x-axeln. Arean kan man leta efter rektanglar här. Har vi den ju förändringen i t eller x-axeln där. Så den här kan man hitta arean på den, arean på den, arean på den och arean på den. Men kom ihåg att ni har några där som är ovanpå. Så då kan man ta bort den på något sätt. Då det är inte så exakta siffror man får. Lite exakt är den här då. När man gör ännu mindre den här figuren. Men sen vi har såna mattesnille förfäder som har kommit fram ett bättre sätt att räkna arean genom att använda oändligt många intervall och att använda integral beräkning då. Och här är satsen som jag pratade om. När man säger så här att man kan beräkna integralen av en funktion så länge man kan hitta en primitiv funktion till f av x. Så om du har inte lärt primitiv funktion, det är bra att du repeterar igen. Jag har gått igenom det innan. Så kom ihåg att om jag har en funktion så, jag ska leta efter primitiv funktion av den och sen subtraherar jag det övre. Och det övre värde och det undre värden. Kom ihåg att den här som gäller. Fortfarande här. F' av det primitiv funktion är lika med den funktionen som vi gör integration. Okej? Okay? Vi tar lite exempel så att vi förstår vad vi menar. Jag ska visa också genom att använda miniräknare eller grafräknare. Så till exempel den här då. Så har vi. Primitiv funktion på den här. Är. X upphöjt till 3. Dividerat med 3. Sen tar vi en hack så här. Så har vi 0 till 6. Och då tar vi. 6 upphöjt till 3. Dividerat med 3. Så tar här med. 0 upphöjt till 3, dividerat med 3. Och det här är 0, så vet vi redan. Och 6 upphöjt till 3 är 6 multiplicerat med 6 multiplicerat med. Om jag kan göra den sista 2 multiplicerat med 3 så att jag kan bli av med 3 där under. Så har jag 72. 36 multiplicerat med 2 är 72. Och den här, primitiv funktion på den här är e upphöjt till 2x, dividerat med 2. Om du har glömt hur man hittar primitiv funktion så gå tillbaka till primitiv funktion. De finns formelblad på något sätt till och med. Du kan titta på din formelblad. Så det här är 1 till 3. Så har vi övre först. E upphöjt till 2 multiplicerat med 3. Så tar jag med E upphöjt till 2 multiplicerat med 1. Dividera med 2. Så om vi räknar den. Jag kanske kan visa. Om man räknar.
Vi hittar 0,5 först. Eller vi gör så här. Shift ln 6. Sätter det här med 2 gånger 3 är 6. Shift ln 2. Dividerat med 2. Så får vi 198. Cirka 198. 198. Vi går igenom sen med grafräknare. Och den andra, den här då, primitiv funktion på den är 2x upphöjt till 2, dividera med 2, addera med 5x. Och det är negativ 1 till 2. Så har vi x upphöjt till 2, addera med 5x. Från negativ 1 till 2. Så har vi först och sen den andra. Så övre först så har vi 2 upphöjt till 2. Addera med 5 multiplicerar med 2. Den undre så har vi negativ 1 upphöjt till 2. Addera 5 multiplicerar med negativ 1. Så har vi 14 här. Subtraherar med 1. Subtraherar med 5. Och då har vi 14. Addera med 4. Så har vi 18. Ska vi se om vi har fått rätt svar på alla då. Det första här. Graf. Så har vi x upphöjt till 2 först. X upphöjt till 2. Och då draw. Där får vi. Så har vi gesol f5, f6 och sen f3. Lower. Är det 0. Upper 6. Den räknar åt oss. Och det är 72. Och jag tror vi har fått 72. Där 72. Okej, den andra, exit då. Då har vi shift ln 2x. Då har vi draw. Och det är från 1 till f5, f6, f3. 1 till 3. Den räknar åt oss. Det är 198, så vi fick ungefär 198. Och den andra. Exit. Då har vi 2x. 2x addera med 5. Så det är så. Och det ska vara från negativ 1 till. Vad säger jag? Från negativ 1 till 2. Så f5, f6, f3. Lower, negativ 1. Så. Och upper är 2. Den räknar åt oss. Det ska vara 18 som vi har räknat där. Nu har vi en annan exempel här som ni ser kanske. Figuren visar kurvan. F av x är lika med 1 plus 6x minus x upphöjt till 2. Beräkna arean av det färgade områden som ni ser det gröna där. Och det skulle begränsas mellan 1 och till 4. Okay? Egentligen, den som vi skulle göra där är att vi tar en integral av 1 addera med 6x subtraherar med x upphöjt till 2 dx. Och det är mellan 1 till 4. Så vi kan hitta primitiv funktion av den som är x addera med 6x upphöjt till 2 dividerar med 2 subtraherar med x upphöjt till 3. Och det är mellan 1 till 4. Så den här är 3. Så om vi kan göra så här, vi har 4 addera med 3 multiplicera med 16 och sen har vi subtraher med dividera med 3, förlåt där. Då har vi 4 upphöjt till 3 dividera med 3. Så subtraher med 1. Addera med 3 multiplicerar med 1, subtraherar med en tredjedel. Så om vi tar värde på den här nu då, så har vi, om jag räknar på vår miniräknare så har vi där, så tar vi 4, addera med 48 blir det ju. 3 multiplicerar med 16.
Sätter här med 64 dividerar med 3 är det. Och sen sätter här med 4, sätter här med en tredjedel. Så får vi 27. Så här är det här är 27. Arean på den. Okej. Det finns ingen som har enhet. Det pratar vi om arean just nu. Så ni måste skriva area enheter. Ska vi se om det är sant. Vi kan använda grafräknare. Graf där. Så har vi 1 plus 6x minus x upp till 2. Draw där. Det ser ut så. Okej. Och då har vi F5, F6, F3. Så kommer vi till lower där. Har vi 1. Och upper är 4. Den räknar åt oss. Den skulle ge oss 27. Som ni ser här. Så blir det exakt. Som vi har fått. Mm. Ja, och jag hoppas att ni har lärt lite om det här avsnittet. Och jag ska lösa alla uppgifter som finns i boken. Vi ses då.